Ja, bra. Snyggt. Inte dåligt. Nej. Nu kommer tvåan in till höger. Titt. Snyggt. Ja, det minns han två som får i backen där. En dubbel. En fasen. Inte svårare. Det var en bra uppstart på dagen där. Ja. En fasen. Visa klassen. Just det. Vart skåpet ska stå. Fortsätt så där bara hela dagen. Det är det, som är, det, är det som är konsten. Ja, det är bra. Vilken jävla skytt. Vad säger han, Vicka? Ja, han imponerar igen så. Ja, det är... Här har fått att fortsätta att sätta åt den lite. Ja. Han har svart att ta brås på, det ser jag det. Han vaknar på ett sida då. Ja, känns som svaret till så här. Har de båtar? Ja, det är bra. En till. Jag ska bara plocka i det här. Du ser, där gör det där stuket på dem. Hundred procent. Ja, bra. Ja, bra. Jag kommer till höga, var med. Okay. Titt. Kom lite till vänster då, men det var ingen långt håll, så jag släppte ut dem mer. Det här kommer bra lite. Ja. Så där ska det vara. Jag släppte in en lite till så jag slipper hämta. Kunde någon nicka sen. Snyggt! Bra. Eliten skytt, elitskytt är det. Nu kommer den till. Bra. Snyggt. Fan, han sköt inte. Det är väl de gör fjädermål. Mm. Det är bra. Då blir han nog en sån. Titt. Och den närmaste där. Tar du åt den nu, skjuten? Fin här med hur. Trodde han sjönk. Ja, den där kommer så. Ska se vad han satchar den där. Så nu. Där. Där, äntligen vet du. Snyggt. Det är där det ska vara. Snyggt. Ja, bra. Det där är kärnträff. Ja, den där svärmen tog den skulle. Om man säger så. Det är bra, svärmen tar den ska. Mm. Då har du gjort ditt jobb. Ja, men. Då ligger den. Hello då. Ska du göra duntäcke? Mm. Kan ta den vänstra då? Jag ska ta den vänstra så. Där. Ja, där var det. Jag såg ni. Det var något träff va? Om du filmar där. Ja, hyfsat i alla fall. Ja, bra. Ja, tusen. Men kommer. Ja, bra. Snyggt. Andra vapan, då drog du igenom lite mer. Kände det. Det är bra, andra vapan. Det är första fuskor, jag vet inte.
Mer smulor kommer den till. En ladd för fan. Kommer jag. Ja, med. Nej! Ja, fy fan. Vi trycker till. Fan, det går inte sådär. Ja då. Här ska de tas. Det är nästan bättre att släppa ut dem. Du blir nu då. Jag måste släppa in den sista då. Ta den. Den du blev. Nej, men en i alla fall. Den sista var svår. Nej, så svår var han inte. Ja, säger han. Den berömda andra rappar nu. Framför på den första. Aj, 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 aj. Det är inte ofta man gör det. Så dra igenom mer sving. Ja, då är det framför. Fan. Den första. Ja, det är bättre att bomma framför än bakom. Ja, måste hämta in den. En där och en där då. Kör ut nu. Det är två gånger. Ja, inte det svåraste. Sen tar du på dem där. Det är konstigt att du får dem där. Fan, ska jag ha så svårt på första smällen här. Ja, berömda andra. Ja. Skottet. Där kommer den till. Ja, det är jag har lutat när jag kommer upp där. Man ska behöva gå två skott. Ja, det är skogsduva. Det är en frilöj som får inte skjuta. Nej, det var därför jag inte har skott. Perfekt. Kort framifrån. Ja, det gör det faktiskt. Fick du något? Nej. Inte denna gången. Paketa hon där. Så då. Tog du varm sen sist? Ja, men det var skönt. Sitter han som en kung där uppe. Fikar han ut. Det är fint. Lite kaffe är aldrig fel. Det är därför det går bra nu. Ja, för fan. Ja, det går åt att äta också. Ja. Men först. Dyker han upp. Gubben i lådan vet du. Mm-hmm. Fan, jag sköt på. Att det var ju en annan som kom. Det var konstigt. Jag slår den andra med. Har du en till? Ja, här uppe kommer. Fasen, är han döv den där du? Hörde ju inte skott. Nej, det är för långt. En skogsduva. Kommer ut här bort. Det här vet du. Nej, det är skogsduvor. Ja. Har du. Ja, ah, synd då. Du får nog skjuta 2-2 nu. Vad ser jag? Det svann nästan. Sitter ju på den. Där han kommer då. Ja, det är synd.
Inte. Kanske jag fick in några ströhagar in. Inte. Jag siktar för mycket. Vänta lite, vänta, släpp in lite till. Nu tar den. Den där, han står ju nästan still i luften. Det där är Viktor nu. Ja, då, men det är bra. Det är snyggt. Det är den här som gör. Har du fått tag i en ny betarna? Ja, det är bra. Jag måste prova lite olika vapen. Och känna på dem lite. Jag åker och byter sen. Här kommer han framifrån. Vi ska se hur han kastar. Den där kan du nästan dra på kameran när den är på. Här, en till. Här nu. Ja, där. Snyggt. Snyggt, en till. Ja, det är en skogs. Skogsduvar då. Jag satsar där åt lite, ja. Det är fint det. Och den jag sköt, de där två som föll, sköt jag inte på. Det jag sköt på den sista. Var det två? Ja. Ja, den är nu. Den tog jag. Jag ser inte av där. Den kommer helt fel här. Nu. Ingen dubblé. Nej, jag skjuter. Nej, just det. Ska du vänta? Här har ni. Nej, vet du. Jag kan göra åt det. Nu skjuter jag i. Ja, kul. Jag satsar den. Men jag kommer gå ut. Det är nästan så det går igenom grenen. Han har kört igång en kulhult eller? Ja då. Varför? Ja, okej. Okay. Får fram traktektur och sånt därifrån, eller hur fan gör med den biten nu? Kan jag göra, får vi se om jag kan få till det. Jag får lägga mig någonting mot det där som sagt. Ja. Nej, det sa som där. Ja. En fjäder dampte ner där bort. Alltid något.
Fan vad svårt det är att se dem i kameran. Ja, där går ju knappt. Nå fällde han alltid. Jo ja. Det var inget fel på den. Det är väl inte jag äter. Vad säger du? Det är väl inte jag äter. Alltså, tycker du inte om du va? Där dampte ner något så här. Ett frånskott först, det var ett nära det. Ja. Närstrid vet. Närstrid med Vicke Gustafsson. Lite så. Jag fick en straffspark. Ja, det var kul. Äntligen. Första sittande. Tar det om att tycka macka förstår. Så då? Plötsligt händer det. Perfekt. Det är riktigt sugen. Ja, syn. Mikael Löver inne. Ta den, kom igen. Ja, syn. Du fick fart på honom i alla fall. Ja, det är bra. Mykt, mycket bra det. Ja, härligt. Jag fick ta upp självförtroendet. Äntligen. Jöns kanon med. Oh. Den tog. Ja, bra. En till. Ja, lite långt. Kommer där. Tre. Upp, upp, upp. Här. Skjut! Det är några lustiga kurer. Ja, det är skogsduva. Där kan jag missa upp om det. Ja, du hade chansen. Men nu sumpan. Ja, en på två så är de bra. Ja då, hyfsat. Snyggt! Den satt bra då. Ja, äntligen. Ja, det var riktigt snyggt. Utifrån här kommer den. Du bakom. Tre skärtfjädrar ser du. Ja. Där har du bevisat var du låg. Nu. Oh, det är inte ens då. Jag var med, men du verkar inte vara vaken. Nej. Kommer vakt framifrån. Ja. Utan. Jajamän. En bomb. Snyggt. Då kan han hoppa bort. Det är en framlång bild. Men här, här kommer den. Här hoppar vi trät. I aspen. Inte håller på. Där. Jag tyckte jag drog igenom på. Nu då, om jag tar nu. Det var slutlekt.
Det gav en extra där. Ja, det var. Det måste vara på säkra sidan. I fall att. Vad var det, hundrande eller vad var ni sa? Ja, den hundrade duva där. Han är nog så lurig. Där ja. 100. Nummer 100 var det. Det är bra. Plötsligt händer det. Ja då. Mycket bra där. Trycker vi över till 100 här. Luktar om det där skottet. Är det? Nej, det är skogsduvor. Jag tror jag hade hörselskydd då. Som hade varit bra. Ja. Ah, där hade jag läget på en nubbe. Syn. Ah. Den högra var ser ut att blöka. Den flyger lite lägre än den andra. Ja. Jävla höjder det där va? Det var höjd på. Där uppe han är höjd. Fyra. Andra smällan fick jag in i alla fall. Du blir. Det är en till djuping som sköt bakom. Den kan ut då. Skjut. Syn, pappammar. Yeah. Ja, det är surt. Det man gör om med skott. Ja. Ammunitionstillverkare, hur glada var du för? Ja, det är Gittorp som det var aktier i. Det är Wio, det är väl italienare också. Ja, det är det. Ja, det går bra nu, det kommer två te utifrån här. Wios största kund, Victor Gustafsson. Nu får du revansch här. Ja. Det är tusan vad de har i görningen, de slår väl träna. Så, vilka mackor förstår du? Ja, det är aldrig sagt att slika på fällan. Fin fäll. Ja. Det var det faktiskt. Här kommer mer till höger. Det här är den där skogsduvor där. Det är skogsduvor. Det är tusan är de pillar på dem. Skjut då!
Du kan ha lite gasen till. Vi tar dem. Vem var min? Ta den där. Ja, han är framför då. Han där. Fan, fyr du med? Kör. Ja, det är snyggt. Du fick ögonen på honom till sist. Ja. Det är bra. Den där. Den där. Där satt han.